8:15 är klockan. Detta är Godmorgon Sverige. Tack för att ni tittar på oss. Och nu väntar spännande saker. Ja, nu ska vi stiga åt sidan, Lennart. Och lämna plats för proffset Per Sinni Larsen. Jag ska presentera, jag är väldigt glad för att ha Jemmy här i huset. En debutant som står i framkant i svensk pop och hiphop tycker jag. Och det gör han lite för att väldigt många inom framförallt hiphopen kanske sneglar på USA när man ska hämta influenser och veta hur man ska låta. Men Jemmy, han är ju liksom sitt ursprung nära och har istället tittat en hel del på Europop, alltså den här gamla Europop-scenen, som är en del i hans musik. Och nu kommer hans första skiva Neo Stockholm som innehåller några av årets bästa låtar så här långt. Spännande. Kör hårt. Vi kan titta lite på några av de där låtarna som finns med på det här albumet. Jemmy, jag har 7 vingar på min bringa. Ser din hud över mina fingrar. Måste vara välsignad, älskling, tänd en stjärna och låt den brinna. Bränn upp allt, ge oss flera vingar. Flyger tills vi svimmar, vi kan inte känna. Jag ser foton av vi två, skuggor av igår. Hon var bredvid när jag sov, men hon måste härifrån. Måste härifrån. Säg mig, kan vi gå? Jag behöver dig nu, säg nu. Hon sa, när blir du så kall? Oh my god, wow. Det är fel. Jag ger allt, jag är redo för ett nytt liv. Jag vill se allt tydligt. Jag lägger all min cash på massa ny shit som on the stage shit. Men jag är cynisk. Ja, han står inte bara bakom 2 av årets absolut bästa låtar i mitt tycke så här långt. Han är också en av dem som är mest i framkant i svensk pop och hiphop just nu. Det bevisar inte minst kommande debutalbumet Neo Stockholm som kommer i slutet på den här veckan. Den innehåller alla de sånger vi såg och hörde nyss plus några till som ni måste höra. Inte minst spåret han har gjort tillsammans med en annan albumdebutant, sångerskan Cherry, som gästade mig här i PSG Godmorgon tidigare i vår. Hans namn är Jemmy och han sitter här i soffan. Välkommen hit. Tack. Hur står det till? Det är bra. Fint. Ja, nu har du äntligen samlat ihop allt det här du har gjort under de sista åren och fått ihop din första skiva. Ja, precis. Hur känns det? Det känns kul. Det känns superkul. Det känns lite udda att vara klar. Liksom. Så det har varit en lång process. Liksom. Men det är något man får vänja sig vid. Liksom. För spårar man lite av dig så hittar man ju lite av de här sångerna tillbaks i tiden. Jo, men precis. Om man tittar lite på din egen historia, Jemmy. Du kommer från Stockholm, har gått på musikskolan Rytmus och började göra egen musik för ett par år sedan. Både för dig själv och tillsammans med andra konstellationer. Vad var det som gjorde att du satsade på musik från allra första början? Det var liksom först när jag var yngre så var jag mycket intresserad av att teckna och ville bli serietecknare. Liksom. Så jag tror att jag alltid haft någon sorts läggning för att jobba med något kreativt. Liksom. Och så upptäckte jag musik. Jag var kanske i 12-årsåldern och kände det här är nice. Typ. Det var roligt att säga med teckningar. Jag har träffat flera en svensk rappare, har inspirerats mycket av serievärlden. Tyler the Creator är också en serietecknare och själv när jag valde också mellan teckningen och musiken en gång i tiden. Ja. Men tog du med dig lite av liksom, din musik är ju ganska full av bilder om man säger som så. Ja, absolut. Alltså jag har ganska stort intresse för så här, visuella grejer också. Liksom. Och jag gillar att jobba nära med när vi gör videor och jag gör det mesta cover arts och sånt själv också. Så jag tror absolut det är något jag har kvar. Liksom. Hur hittade du din stil? Du har inte låtit likadant hela tiden, men det man kan se här på första skivan det är något som börjar bli en liten sorts linje kan man säga. Ja, jag skulle säga att jag och Europa Gang, mitt kollektiv,
Ett par andra rappare som du är. Buse och Theo Sweden. Vi började så här, se tillbaka och så här, tänka på influenser liksom, när vi gör musik. Och kom att tänka liksom, på Eurodance och allt sånt där. För det är ju, för oss 90-talister i Sverige så är det lika mycket en del av musikarvet som visor och sånt. Liksom Drömhus och Leila K och sånt. Det är liksom, och som hiphop också. Liksom. Så det kommer ganska naturligt. Och vi tyckte det var en rolig grej liksom, att köra på. Men det känns som att det är en ganska naturlig process också. Liksom. Det är så här, det känns bara som att vi har hamnat där vi är. Liksom. Det är egentligen inget uttänkt. Liksom. Nej. Men det är ändå lite, jag menar, om man tittar på mycket inom hiphopen så är den ganska naturligt färgad av det som händer i USA och så. Ni har ändå valt en egen väg. Jag vet att Alexis Week, kommer jag ihåg, som gjorde lite mixtapes där han tog just Eurodisc och Corona, som sångerskan hette och så. Men det är ändå ett eget spår, känns det som. Ja, men det känns ju roligare och som sagt naturligare liksom, att försöka göra något eget än att efterlikna det som är exakt det som händer i USA. Eller, det känns ju gjort dels, och sen så för mig så kommer inte det naturligt liksom, att ta efter sånt liksom, och 100% köra på det. Liksom. Det är klart jag influeras av amerikansk hiphop också. Liksom. Men ja. Men det kan man väl också säga, när man lyfter blicken både från dig och från, så är det här väl en utveckling inom hiphop generellt. En av världens främsta popartister av idag, Drake. Han tittar mer åt Europa än kanske åt sin egen Kanada. Han kommer från början, eller USA, när han sneglar på vilka steg han ska ta framöver. Ja, jag tror det kan ha att göra med... Det har säkert mycket med internet att göra liksom, och den här skiftningen från liksom, stor media till liksom, att mindre artister kan komma upp genom forum som Soundcloud och sånt. Liksom. Och då inser folk att det är inte 100% USA man måste hämta all sin media ifrån. Liksom, utan det poppar upp andra grejer i världen också. Jag tror också att grime-scenen i England. Den engelska, vad ska man säga, hur ska man berätta för folk som inte vet vad grime är? Ja, men brittisk, Englands motsvarighet till hiphop då, som också tar mycket influens från deras dansmusik. Det är ju stora stjärnor därifrån nu som börjar poppa upp som inte alls låter som amerikanerna. Liksom. Så jag tror att det har hjälpt till att skifta fokus lite mot Europa. Så vi hade Skepta här på besök. Han kom till slut när han hade hittat sitt pass till Sverige. Vi ska väl titta lite på första spåret. Vi har faktiskt haft den stora äran att visa alla de 3 videorna ni såg tidigare här har premiärvisats här i Godmorgon. Och här kommer ytterligare en. För första gången visas både videon och låten. Och det är ju öppningsspåret på Neo Stockholm, eller hur? Ja, precis. Här kommer Skiner. Det finns inga andra, det finns inga andra. Shorty sa vi skiner, jag sa detsamma. Vi skiner, skvadrar nu. Vi skiner, bara skiner. Vi skiner, vi ser ut som solen. Vi skiner, vi skiner, skvadrar nu. Skiner, första spåret från Jeremys debutalbum. Du jobbar alltid med samma. Du verkar ha ett litet följe med dig som du gärna jobbar tillsammans med. En av dem är videoregissören här. Ja, Nathan Gullström heter han. Som, han har gjort alla de videorna vi kollar på innan också. Och verkligen majoriteten av mina videor har jag gjort tillsammans med honom.
Så det är honom du delar dina visuella idéer med? Ja, det är väl så. Jag gillar att vara nära liksom, de jag jobbar med. Både visuellt och när jag gör musik också. Liksom. Så han är en av mina närmsta vänner och vi har ganska så här liknande tänk. Eller han förstår vad jag menar liksom, när vi pratar om att göra videor. Så. Neo Stockholm är ju titeln på din skiva. Och faktiskt när jag hörde Gateway, som är en av låtarna som jag tycker är väldigt bra på den här, så kändes det verkligen som att den här låten, utan att lyssna på texten och sånt, utan bara känslan, attityden i det här på något vis, låter väldigt mycket Stockholm. Vad är det för sorts Stockholm du vill berätta om på den här skivan, Jimmy? Ja, det är väl titeln Neo Stockholm. Den har jag haft ett tag liksom. Och för mig syftar den lite på någon sorts nytt tänk som jag märker liksom mycket bland mina vänner. Och så här, liksom att motsäga sig traditioner och sådana saker som ligger kvar bara för att. Liksom, och liksom, bryta sig loss från att göra saker enligt en mall. Liksom. Och det är väl mer liksom en ideell bild av Stockholm än en verklig, alltså, en verklig plats som vi har nått till än. Men ja, mycket av albumet är personligt också, skulle jag säga. Det handlar mycket om liksom det här drömmar liksom, och ideella grejer och versus verkligheten och så här, ambitioner och liksom hur det påverkar, hur liksom ens ambition påverkar ens relation till ens nära, liksom vad man får offra och sånt. Vad drömmer du om, Jimmy? Jag vet inte riktigt. Jag brukar försöka lista ut vad det är egentligen. Liksom. Men det är väl att kunna göra min musik liksom, och kunna fortsätta med det. Klara mig. Liksom. Det är väl det liksom, om man ska skära ner det till det mest grundläggande. Liksom. Tack så jättemycket för att du kom hit. Jemmy, som alltså släpper sitt första album Neo Stockholm senare i veckan. Och öppningsspåret från den är Skiner. Baby, vi kan rida till the skirt up, jag är redo för the world.